Hej och välkommen att ta del av dagens berättelse som ska hjälpa oss att förstå innebörden av personcentrering. I omställningen till en mer nära vård så är förflyttningen från organisation till person och relation en viktig och bärande komponent. Och en som genom sin berättelse blir en väckarklocka för en sån riktningsförändring, det är Hans-Inge Persson. Och därför är Norrbottens kommuner och Region Norrbotten så glada att få hälsa dig välkommen, Hans-Inge. Du får gärna presentera dig själv. Tack så hemskt mycket och tack för inbjudan. Jag presenteras ju ofta nu för tiden som närstående representant. Och jag har en hel del uppdrag faktiskt inom vården. När jag var aktiv, som det heter, i mitt yrkesverksamma liv, så arbetade jag här nere i Skåne, som ni hör att jag kommer ifrån, 15 år som kommunal förvaltningschef och därefter 8 år som generaldirektör. Jag säger det därför att det gör att jag tycker att jag kan få lov att ha synpunkter på organisationsfrågor. Jag ska nu ta er med på en berättelse om en vårdresa som jag gjorde tillsammans med min fru när hon blev sjuk. Hon blev inlagd på sjukhus och låg sammanlagd tid där 3 månader fram till sin död. Alla ville väl. Jag har aldrig träffat någon någonsin inom vård eller omsorg som inte vill väl. Men ibland kan det ändå bli fel. Min fru heter Kristina. Och jag är väldigt noggrann med att vilja visa en bild på henne som ni nu ska få se. Och det här är Kristina. Det är sista bilden som togs på henne. Och anledningen till att jag vill ha en bild på henne det är att vården är så avhumaniserad att man tänker inte på att det är livslevande människor man har hand om. Detta är Kristina. Det här sista bilden som togs på henne är tagen på hennes 65-årsdag. Eller på vår 47-åriga bröllopsdag. Hon var 18 år när vi gifte oss. Knappt 4 månader efter att den här bilden togs var Kristina död. Hon hade fyllt 65 men skulle arbeta året ut. Hon ringde en dag från sitt jobb och sa det hände något konstigt. Det knäppte till i huvudet på mig och jag har svårt att röra vänster arm och vänster ben. Kan du komma och hämta mig? För att göra en lång historia kort så visade det sig att hon hade en tumör i lilla hjärnan. Hon blev naturligtvis intagen på sjukhus. Och när vi kom till sjukhuset så möttes inte vi av någon patientansvarig läkare eller kontaktsjuksköterska. Utan vi möttes av ett anonymt, underbemannat sjukvårdsmaskineri som välde över oss med full kraft. Bland annat i form av ständigt nya skepnader. Efter Kristinas död gjorde chefläkaren en Lex Maria-anmälan och den lyder så här, jag citerar. Inga besked eller utredningsresultat lämnades. Ingen prognos gjordes upp. Ingen vårdplan presenterades. Ingen läkarkontinuitet existerade. Ja, vi upplevde att personalen blev som en del av detta anonyma, underbemannade maskineri. Alla sprang det fortaste de kunde. De var stressade, men föreföll samtidigt frustrerade. Och förmodligen var de det därför att de fick kompromissa mellan sin egen uppfattning om hur de ville utföra sitt jobb och organisationens krav på effektivitet och produktivitet trots underbemanningen. Efter 1,5 månad hade vi haft 40 läkare. Alltså, man trodde uppenbarligen att en läkare alltid är utbytbar mot någon annan, vem som helst, av samma sort. För precis så var det. Jag uppfattade att läkarna som kom och gick var tvingade att enbart fokusera på värdena på kroppens mätbara funktioner. De siffror som fanns i datorns programvara. En god och nära
Och personcentrerad vård bygger på tillit. Tillit är en en-till-en-relation. Man kan inte ha tillit till en människa man aldrig har träffat för. Tanken är ju, när det gäller personcentrering, att du, vården och omsorgen och jag, patienten, ska bygga upp ett vi tillsammans. Vi tillsammans ska lösa mina problem. Vi hittade ingen att bygga tillit till. När vi försökte det så var den personen utbytt mot någon annan nästa dag. Jag kan naturligtvis också ha tillit till hela vårdens och omsorgens organisation och personal. Men då bygger det på att jag har en, jag kallar det en dirigent. Ungefär som symfoniorkestern när jag går på konsert har en dirigent som håller samman alla instrumentalisterna. Så det blir fin musik för mig. Så behöver jag en sådan instrumentalist, dirigent, som håller samman den tvärsektoriella kompetensen till patienten. Och där gäller det naturligtvis även kommunens samlade resurser. Det är ju bland annat det som är en personcentrerad och god nära vård. Jag trodde att det kanske var en tillfällighet att man hade det så här helt utan kontinuitet på sjukhuset där Kristina var inlagd. Men titta på den här bilden. Det är en bild från en offentlig utredning där professor Göran Stiernstedt konstaterar att så här är det, den generella bilden över hela landet. Jag har träffat honom några år efter han gjorde den här utredningen och han säger att bilden är fortfarande densamma. En konsekvens av den här bristande kontinuiteten som vi upplever kan beskrivas med bland annat följande episod. Samma doktor kom två dagar i rad. Hon var väldigt trevlig, kom till och med ut i sjuksalen och pratade med oss. Så andra dagen sa jag, vad kul att du är här igen. Kommer du imorgon också? Nej, sa hon, imorgon ska jag till Helsingborg. Det är en bröstcancerbehandlad kvinna som ska på återbesök. Jag kommer inte under överskådlig framtid. Nej, alltså, är det du som har behandlat den här kvinnan i Helsingborg? Nej, jag har aldrig sett henne förr, sa hon. Alltså, min reflektion är ju att doktorn skulle i sjukvårdens industriella vårdprocessflöde träffa ett cancerbehandlat bröst, inte träffa en människa. Att bröstet satt på en orolig kvinna som kände behov av ett samtal med sin behandlande läkare funderade man inte på. När kvinnan nästa dag satt i undersökningsrummet och var positiv, för snart kommer min behandlande doktor, jag kan ställa alla mina frågor till henne. Då öppnas dörren och in kommer en helt främmande person. Hennes doktor var utbytt mot någon annan av samma sort. När det gäller Kristina, som jag vill att vi på nytt kikar på den här bilden, så vill jag nu fästa er uppmärksamhet på den vokabulär som hon befann sig i, vårdens vokabulär. Alltså Kristina befann sig i ett patientflöde, eller vårdflöde. Styrningen av verksamheten kallade man för produktionsstyrning, eller processstyrning. Allt skedde i en vårdproduktion där man skulle uppleva, det skulle leda till en hög vårdproduktivitet. När hon så småningom kom till onkologen så såg jag ett papper på deras anslagstavla som hade rubriken Vår cancerproduktion. Då blev jag nästan rädd. Tänkte, producerar man cancer på sjukhuset? Personalen kallas i vårdprocessen för funktioner. Man parar ihop en funktion, en läkare, en sköterska, en undersköterska, med ett vårdobjekt, en patient, så får det bli som det blir. Jag tänkte så här, hur mäter man produktiviteten av att sitta och hålla en döende person i handen? Hur länge får man sitta där innan produktiviteten blir för låg? Jag förstår inte organisationen trots att jag anstränger mig. Vokabulären är dessutom smittsam. Vi upplevde att personalen blev en del av det här maskineriet vars vokabulär formade deras tankar från det mänskliga
till det industriella löpande bandet och marknadens vokabulär. Kristina gick själv in på neurologen, om än lite sådär darrigt. Så småningom fick hon 3-punktsstöd, så fick hon rollator och så fick hon rullstol. Till sist kunde hon bara röra höger hand. Ingen förde detta på tal med oss om hennes uppenbara försämring när det gäller rörligheten. Inte ett ord i journalerna. Så jag tänkte, jag måste prata med doktorn som är här idag. Så jag gjorde det, gick in till doktorn och så sa jag, hur ser du på Kristinas situation idag? Doktorn tittade på sin monitor efter att ha fått Kristinas personnummer. Vem Kristina var hade ju doktorn ingen aning om. Doktorn ögnade igenom siffrorna, journalen, såg nöjd ut. Så vände hon monitorn mot mig. Hon var ju väldigt trevlig och positiv. Och så pekade hon och sa, ja, du ser här, efter senaste blodtransfusionen så går alla värdena åt rätt håll. Natriumvärdet går upp och tumören genomgår ingen påtaglig förändring. Värdena på kroppens mätbara funktioner meddelades. Ungefär som när jag hämtar min bil från service. Ingenting avslöjade att detta gällde en människa. Kristina var ansiktslös. Vem människan var hade doktorn ingen aning om. Doktorn såg nöjd ut, men jag fick säga, men lyssna på mig. I förra veckan gick Kristina själv ut i matsalen i och för sig med hjälp av rollator. Så tog jag upp mat till henne och sa åt hon. Denna veckan kan hon inte stå på benen. Så jag kör henne i rullstol ut i matsalen. Och så tar jag upp mat till henne. Och så får jag mata henne. För hon är förlamad i armarna också. Doktorn blev blekare och blekare. Och när jag var klar så sa hon. Oj då. Ja, ibland kan det gå fort. Som ni vet har ju vi människor inte bara en kropp. Vi är ju dessutom den kroppen. Alltså, det är ju faktiskt så att man måste hålla ihop detta. Att för vården är vi ju inte bara ett objekt, en diagnos, en sjukdom, utan också en livslevande människa. Alltså, detta att ha ett dubbelseende, som jag kallar det, att kunna se både diagnosen och den livslevande människan samtidigt, det är första steget till att nå en personcentrerad vård eller omsorg. När det viktigaste, hur mår patienten, inte gick att mäta på Kristina. Det blev det som gick att mäta, natriumvärdena, det viktiga. En förbluffande upptäckt. Med anledning av bristande kontinuiteten så gick jag in och frågade verksamhetschefen, hur gör du när du leder och fördelar arbetet här på kliniken? Jag själv gjort det 25 år och tyckte det var jättesvårt. Hans svar, som jag nu citerar, förbluffade mig. Han sa så här, citat. Det är mycket enkelt. Jag sätter upp ett schema som utanför tvättstugan i ett hyreshus. När mina läkare passerar kan de sätta ett kryss i rutan för den eller de dagar de kan arbeta på kliniken under kommande månad. När listan är fulltecknad är bemanningen klar. Tvättstugan är fulltecknad, slutcitat, sa han och log. Så gick nämligen bemanningen till enligt verksamhetschefen. Jag ställer mig frågan, för vem är den bemanningen bra? Alltså om jag själv försöker svara på frågan blir det obehagligt. Utan patientperspektiv, utan kontinuitet. Till min stora förvåning satte alltså vården sig själv i centrum. Och det fick patienterna betala ett högt pris för. Vi upptäckte snabbt att organisationen bestod av olika stuprör. Ett för varje organ eller diagnos. Ja, de var så smala så att man skulle kunna kalla det för sugrör. Så har man fragmenterat människokroppen för att passa in i olika stuprör som dessutom är fristående var för sig ekonomiska enheter. Ett stuprör för varje organ.
lungklinik, njurklinik, strokeavdelning, infarktavdelning och så vidare. Jag sitter med i brukarrådet för Myndigheten för vård och omsorgsanalys och en av våra rapporter skriver myndigheten så här, citat: man vårdar inte hela människor utan enstaka diagnoser eller objekt, ett i taget. Det finns inget ekonomiskt incitament för samarbete för att använda medicinens kunskaper tvärsektoriellt. Alltså detta trots att 50% av patienterna idag är multisjuka, så ska man tryckas in i ett stuprör. Vilka följder fick det för oss då? Jo, Kristina hade sedan 5 år tillbaka lungfibros. Den skötte hon exemplariskt och mådde så pass hon till och med kunde arbeta. En medicinering bestående av en mix av cytostatika och kortison. Nu ändrade neurologerna så fort hon blev intagen på sjukhuset medicineringen drastiskt. Kristina blev orolig. Hur går det nu med lungfibrosen? Frågade hon mig. Jag tittade på medicinburkarna vi hade i vårt badrumsskåp hemma och fick reda på doktorn som skrivit ut medicinen till henne. Så jag mejlade den doktorn 3 frågor. 1. Vet du om att Kristina är inlagd på neurologen? Vet du om att de har ändrat medicineringen drastiskt? Den som du har ordinerat henne och som hon mår så bra av. Kristina oroar sig. 3. Har du kontakt med neurologerna? Jag fick skriftligt svar nästan med vändande på som jag tyckte lät lite bordlöst. Det lät så här. Citat. Jag diskuterar inte en enskild patientvård med dig via mail. Slut citat. Som sagt, bordlöst. Men jag tänkte, hon är klart stressad. Hon menar naturligtvis att internet och mail är inte någon patientsäker informationskälla när det gäller integriteten och vården av en enskild individ. Hon ringer. Klart, jag hade lämnat telefonnumret. Det gjorde hon inte. Så jag kontaktade naturligtvis då klinikchefen. Och på de här frågorna svarade han väldigt intressant. Jag citerar det svaret också. Citat. När en patient är intagen på en annan klinik är det den klinikens ansvar att vid deras behov kontakta oss. När det gäller kontakten med patienten förstod doktorn inte att hon behövdes. Slutcitat. Får jag be er tänka på en väldigt viktig sak. I all bemötande med patienter eller vårdnads- och omsorgstagare så befinner ni er i ett gigantiskt överläge. Av naturliga skäl, ni är på hemmaplan, ni är utbildade av situationen, ni har era egna kläder och så vidare. Maktobalansen är formidabel. Vem ansvarar då för att kommunikationen ska bli bra oss emellan? Alltid du. Alltid du som är i överläget. Alltid du som är i tjänst. Och jag brukade säga till mina medarbetare när de skulle möta medborgare, du ska dessutom se till att efter kommunikationen ska båda parter ha blivit lite klokare. Även du. Passa på att lära dig något av vad medborgaren tycker och säger. Det påstås till exempel att det finns besvärliga patienter. Som ledare hade jag alltid, tyckte jag själv, den uppgiften att säga att det finns inga besvärliga medborgare. Det finns bara medborgare som har det besvärligt. Och tänk väl efter din attityd inför ett möte med en besvärlig patient. Eller din attityd med ett möte med en patient som har det besvärligt. Den är ju fundamental. I kommunikationen är det viktigt för personcentreringen och den goda nära vården att åstadkomma en kunskapsväxling mellan dig och patienten brukaren. Du kan allt om den lärda sjukdomen. Teoretiskt. Du har en djup teoretisk kunskap om det. Men du vet inte hur det är att ha sjukdomen 24 timmar om dygnet. Du har inte så djup kunskap om den levda sjukdomen. I kontakten med patienten ska du försöka att addera till din djupa kunskap om den lärda sjukdomen, addera kunskap
om det är att leva med den. Du upptäcker patienten nämligen också något intressant. För då frågar du ju, lyssnar och spanar efter information från patienten och omsorgstagaren. När jag då märker det så förstår jag att jag är intressant. Jag är en människa. Jag höjs som ett underläge. Och jag kan bli en aktiv medskapare i min vård och inte bara en passiv mottagare. När Kristina skulle till onkologen så skriver överläkaren från neurologen, citat, ingen påtaglig förändring inträffade här på kliniken, slut citat. Jag tänkte, hon gick själv in på neurologen och nu kör jag henne i rullstol ut totalförlamad. Hon kan bara röra höger hand. Man måste ha förväxlat henne med någon annan. Men så ramlade poletten ner för mig. Men det var ju inte en livslevande människa som skickades in på onkologen, utan en tumör. Och det är så självklart att man inte bara säger det, man till och med skriver det. Vi fick vänta i 11 dagar hemma. Neurologens uppfattning var då att vi skulle utanför deras dörr så fort som möjligt, för att upphöra deras ansvar. Och så fick jag ta hand om Kristina totalförlamad hemma i 11 dagar. Efter 3 dagar ringde en doktor från neurologen. Han var där den dagen. Han saknade en patient. Kristina Persson. Var är hon? Han frågade mig väldigt försiktigt om hon var hemma. Han hade kollat med personalen men ingen visste var hon var. Han hade ringt patienthotellet. Nej, där var hon inte. Han hade kontaktat onkologen. Hon var inte där heller, sa han. Hon är väl hemma. Jag kunde lugna honom med att säga, ja det är hon. Så bra, sa han, då kan jag skriva ut henne här från kliniken nu. Alltså personalskiftet som var ständigt hade glömt detaljen att skriva ut personen när hon lämnade kliniken och sjukhuset. Likaså hade man missat utskrivningssamtalet. När vi kom till onkologen så sa de, är hon förlamad? Så långt får du aldrig gå. Så småningom dök överläkaren upp på onkologen och sa han bekymrad. Alltså vi kan inte påbörja någon behandling här på åtminstone 10 dagar. Varför det, sa jag. Jo, sa han, alltså vi måste, all medicin hon har fått på neurologen måste gå ur kroppen på henne innan vi kan sätta in vår behandling. Annars interagerar det negativt. Jag blev upprörd. Jag sa, jag har haft Kristina hemma i 11 dagar. I 11 dagar har ni haft remissen från neurologen hos er. Ni hade kunnat titta i hennes läkemedelslista och sen ni upptäckt att hon medicinerade. Kunde ni ringt hem till mig och säga, sluta med det, så kunde ni börja med behandlingen idag. Överläkaren tittade på mig förvånad och sa, jag har inte varit här i 11 dagar. Jag kom igår. Alltså, inget samarbete mellan klinikerna. Tumören hade under de 11 dagarna hemma plus de 10 dagarna hon fick vänta på onkologen, 21 dagar sammanlagt, hade den börjat växa rejält. Den var mycket stor. Jag förstod på dem att den var för stor för att de skulle kunna rädda hennes liv. Om detta gjorde oss en avvikelserapport om en patientskada. Klinikskiftet utan samarbete hade blivit en patientsäkerhetsrisk. 3 veckor senare var hon död. Om detta har Inspektionen för vård och omsorg haft uppfattningar som ni ser på nästa bild. Alltså på något sätt gick Kristina under radarn. Hon fanns inte med i deras planeringslistor. Hon diskuterades inte enligt, det fanns ingen dokumentation på att hon diskuterades på genomgångar. Och ingen kommunikation fördes med oss när vi var hemma. Och man hade alltså ingen datum för hennes ankomst. Om vi tittar på nästa bild så blir det nästan ännu värre. För där säger man, som ni ser, att behandlingsbeslut togs utan klinisk bedömning. Patienten fick ingen information om behandling, resultat och biverkningar.
och remisspraxis var inte implementerad så måldata blandades ihop. Ingen dokumentation om orsak och ny planering gjordes. Alltså, vården ser här effekterna av sin organisation. Men man inser inte orsaken till effekterna som systemet har åstadkommit, ställt till med. Alltså det produceras kontinuerligt fel och oönskade effekter. Men ingen gör något åt orsakerna, nämligen organisationen. Och det fungerar så än idag. Tillbaka till Kristina och en bild på henne. När man nu satt igång behandlingen så småningom så frös hon rejält. Hon fick en av regionens gula filtar. Jag vet inte om ni också har sådana. 2 millimeter tjocka. Hon fick en till. Hon frös ändå. Hon berättade det en dag när vår son och svärdotter var på besök. Och när de gick så sa de: pappa, vi köper en sån där mysig pläd som vi har vårt uterum, en färggranna yllepläden, du vet, som mamma alltid brukar om sig när vi sitter där ute och som hon tycker är så mysigt. Nästa dag lämnade de en sådan färgglad, varm yllepläd till henne. Hon blev överlycklig. Hon hade den på sig. Och hon berättade för mig att hon var ensam framåt natten. Så låg hon och tänkte på de mysiga stunder vi hade haft i deras uterum. En morgon när jag kom så lade pläden snyggt hopvikt på en besöksstol. Så jag sa, blev den varma pläden för varm i natt? Nej, sa Kristina, du får ta hem den. Jag får ha den när jag kommer hem, säger personalen. Jaså, varför det då? Jo, det är bäst, sa de. Bäst för vem? Hans Inge, sa hon, var snäll och bråka inte så mycket med dem. Jag tror det går ut över min vård. Ta hem pläden. Jag gjorde det, men jag kunde inte undanhålla mig att fråga personalen, varför ska jag ta hem denna? Och det var ju många gånger jag blev förbluffad på detta sjukhus av svar jag fick. Och detta var ett av dem. De sa så här, jo, den kan bli stulen. Jag lämnade Kristina en fredag kväll 8:00. Kom tillbaka på lördag förmiddag 10:00. Personalen fångade upp mig omedelbart och sa, vad bra att vi fick syn på det här sängen. Därför att vi fick flytta Kristina omedelbart när hon hade gått hem igår kväll. Så hon ligger längst ner korridoren till vänster. Ja, men vad bra, sa jag. Så jag gick genom korridoren tydligen med ekande steg. För så fort jag tog i dörrhandtaget hörde jag Kristinas röst från insidan av rummet, inifrån rummet. Och hon sa, jag hörde på stegen att det var du som kom. Jag har legat här i 14 timmar och väntat på dig. När jag fick upp dörren så såg jag hon låg 180 grader helt platt och tittade i taket. Hon var totalförlamad men hon kunde röra höger hand. Så med hjälp av den handen kunde hon styra fjärrkontrollen till sängen, ni vet. Så hon kunde höja och sänka huvuddelen och bendelen. Det var ett enda sätt att ändra ställning i sängen. Är det skönt att ligga så platt, sa jag. När det är tortyr, sa hon. Men varför gör du det då? Jo, för vägkontakten bakom sängen är trasig, sa jag då. Jag kontrollerade, jo det var den ju. Jag tittade mig omkring i rummet och då föll min blick på adventsljusstaken, den elektriker som brann fint i fönsterkarmen. Så jag följde sladden från adventsljusstaken till ett annat väguttag. Så drog jag ut kabeln till adventsljusstaken. Ursäkta. Och satt i kabeln till sängen så fungerade det. När jag kom ut till personalen så hade de lagt fram alla andra handlingar ifyllda. Då sa de, vi har inte gjort fel om sängen. Alltså den fjärrstödda personalen hade blanketter för allt. Man fokuserade på att inte göra fel och hade gjort en felanmälan på kontakten när problemet gällde patienten. Personalen måste ställa sig frågan, när jag nu inte gör fel, känns det rätt för patienten? Det personliga initiativet efterfrågas inte av organisationen. Allt är i förväg uttänkt.
i sammanhållna direktiv, i blanketter och vårdprogram. Och så kan vi ju inte fortsätta. Som sades inledningsvis måste vi skifta fokus från en usel organisation till fokus på patienten, personen. Det är inte organisationen som patienten ska passa in i, utan organisationen ska anpassa sig efter patienten. Låt mig avsluta med en solskenshistoria. Det är julafton klockan 4. Bästa kalankatid. Kristina är jättesjuk, knappt kontaktbar. Jag tror mest ledsen. Samtalsämnena har tagit slut. Det var skånsk vinter. Det regnade horisontellt. Plötsligt rycks dörren upp och in kommer en ung kvinnlig läkare. Nästan springande. Men ett röda namnbrickade och till läkare uppfattade också till Lisa. Jag uppfattade förnamnet. Hon var väl en av de 50-60 vi hade haft. Och så säger hon, jag jobbar på akuten idag. Och jag tänkte, när jag nu kunde ta mig en paus, ska jag springa upp till er och önska er god jul. Så satt hon sig på sängkanten hos Kristina. Och så sa hon, har du sett vilket väder det är idag? Ja, sa Kristina. Du får tänka på, sen när du blir frisk. Du får ha bra kläder på dig när du går ut i sånt väder, för du blir nu infektionskänslig. Har du bra vinterkläder? Jag skulle nog behöva nya stövlar, sa hon. Och såg glad ut. Plötsligt hördes ett ljud i fickan på doktor Lisa. Sa hon, oj, nu kallar de på mig. Nu måste jag ner och jobba vidare. Hej då, god jul. Och så hon ut genom dörren. Jag tittade på Kristina och sa jag, ja du Kristina. Det var doktor Lisa det. Nej, sa Kristina. Det tror inte jag. Jag tror det var en ängel. Tack så hemskt mycket för att ni ville lyssna på mig. Och lycka till i ert arbete. Både inom vården, inom omsorgen. Både inom regionen och kommunerna. Var ni nu har er viktiga uppgift. Varmt lycka till. Tack så mycket. Varmt tack till dig Hans-Inge. Tack. Du kan ge oss en berättelse. Så många angelägna frågor att samtala om på våra arbete. Ja. Men det är ju så viktigt att det inte stannar vid det. Utan att vi verkligen förändrar våra beteenden. Ja. Så att de blir mer personcentrerade. Mm. Så tack än en gång. Tack själv. Lycka till.